Och bonden for till marknaden med käring, häst och trilla. Med plommon stod på rand i väst och nyin stoppad brilla. Och hästen gick så sakta så att trillan den stod stilla. Och bak i vagn satt käringen med vårtor och med skägg. Och ruva som en höna över 11 lådor ägg. Kör fortare, skrek kärringen, det skymmer över taken. Du ser väl själva hästen din, han är ju knappast vaken. Så letade hon fram en nål och stack den ut i kraken. Och hästen vaknade upp med en så satte av i sken. Det gick i vilda svängar över stock och över sten. Kör saktare, skrek kärringen, jag tror att vartenda ägg vi äger löper risk att gå förlorat. Men gubben hörde ingenting, han hade all för stor hatt. Och hästen hörde ingenting, och om han hade gjort så skulle han i alla fall ha sprungit lika fort. Och gubben skrek till kärringen, nu sitter vi i klämma. Det hade varit bättre om du låter mig bestämma. Det hade varit bättre om du hade stannat hemma. Knappt hade han väl sagt det förrän de kraschade mot en vägg. Det blev en enda röra utav folk och fe och ägg. Men när de kom till marknaden då sålde bon sin kärring för 84 kronor till en kärlekskrankbeväring. Det räckte till ett kilo snus och stadshotellsförtäring. Att efter det han hade köpt en gammal grammofon och raspig 78 utan märket parlofon. Men när han kommit hem igen då snubblade han på katten och föll med grammofon och allt på näsan i rabatten. Han föll så dumt att huvudet hans det fastnade i tratten. Nu sitter han i stugan sin med huvudet i en strut och aldrig tar han mot besök och aldrig går han ut. Han slaktar hästen sin och trillan högg han upp till spänt ve. Hur gick det då för kärringen? Jo, efter vad som känt det så fick hon jobb som kocka upp på Hallands regemente. Av alla spruckna äggen gjorde hon en omelett så stor att hon fick ett diplom och en förtjänstplakett.